god dag gänget. Välkommen tillbaka. Alltså nu börjar det andra mungipan spricka också. Nu använder jag faktiskt en bröstvårdskräm. Som funkar. Men alltså jag har så ont. För er som inte hänger med. Jag har haft sprickor i mungiporna sen jag kom hem från sjukhuset med Lara. Det är onsdag idag. Eller hur Lara? Det är lite senare på eftermiddagen och jag har suttit och jobbat hela förmiddagen. Jag har verkligen haft så jäkla mycket jobb. Jag har behövt få gjort. Det är en sån period nu. Superkul dock också. Vi får se om hon håller sig nöjd. Jag ska i alla fall åka till Farsta centrum för att jag måste gå på banken och fixa lite grejer med företaget. Och sen så ska vi köpa lite grejer. Jag ska försöka hitta lite plädar och kuddar till soffan. Sen så ska vi... Älskling! Lara är superövertrött. Vi hörs när vi kommer fram istället. Jo, vad var det jag sa? Jag ska på banken. Jag ska hitta kläder och kuddar till soffan. Och sen kanske jag ska försöka hitta lite Halloween-grejer som grabbarna kan pyssla med. Hittar ju inte lite grejer på Hemtex. Alltså så sjukt fina grejer. Jag ska visa mig på Hemtex. Nu tänker jag käka lunch på Espresso House. Gud vad jag har hoppat. Men nu är de här igen. Hallå! Ska ni gå? Ja, hejdå! Alltså kolla vårt röda träd. Alltså det är så fint här nu. Kolla. Alltså det är så gult. Och rött. Och Pumpa som jag ska ge ordning. Och Lara som är sur. Jag har köpt första present till Fredrik. Sprit. Hörrni, jag köpte så extremt mycket inte värmeljus, vad heter det? Doftljus på Hemtex. Alltså Hemtex hade så fina grejer. Så att de här, alltså det var 40% på alla doftljus. Så jag gick bananas. Jag tänker att det här kan bli väldigt fint. Jag stående så här. Så jag tänkte tända de här nu också så det blir lite myspys här hemma. Och sen köpte jag jättefina plädar också som jag tänkte visa er sen. Också på Hemtex. Men kolla vad fint. Den här rottingbrickan är från H&M Home. Det är många som har undrat det. Men jag har kommit hem nu i alla fall. Lillan sover. Jag ska försöka fixa med buketterna. Jag köpte en massa med blommor. Så jag ska fixa lite fina buketter, tänkte jag. Gott det här ser ut. Och kolla vad fina de här var som jag köpte på Hemtex. Det var också 40% för dem. Mm. Ja, jag vet.
Men det gör väl ingenting. Vi kan väl äta paprika, jag och grabbarna. Nu, jag bär på Lara här, om ni undrar varför det låter. Jag kom ju på att jag skulle visa er plädarna jag köpte. Hej familjen! Tvätthög. Här är en pläd som jag hittade, jättefin. Här är en annan pläd som jag köpte, alla från Hemtex. Och så den här. Åh, kolla vad fin den här vart förresten. Min lilla skapelse. Och den här ullfilten. Hej! Alltså gud vilken dag hörni. På med solbrickorna. Och god morgon. Det är torsdag. Alltså jag är alltid så jävla dagvild. Ni får verkligen ursäkta. Men jag läspar så sjukt mycket med den här skenan. Jag fattar inte vad det är som gör att jag läspar så mycket nu. Men jag har bara några veckor kvar. Sen är jag färdig med mina tänder. Så skönt. I alla fall precis lämnat barnen på förskolan. Nu måste jag ta fram GPSen. För jag ska faktiskt åka. Och Kenzo ska klippa sig. Så jag ska åka lämna in han på spa. Så nu har vi precis lämnat in Kenzo här på Dog Motion. Världens bästa frisör. Jag och Lara går till ett café som ligger här i närheten. Tänkte kan vi ta en kaffe och amma lite kanske och ja, mysa lite. Alltså gud, nu har det gått, alltså jag vet inte, pinsamt mycket timmar faktiskt. Jag har precis hämtat grabbarna. Men jag glömde faktiskt kameran i... Nej, Lorenz! Okej, jag har precis hämtat grabbarna. Va? Vi ska gå in! Ja, men vi ska hämta bara i förrådet, Halloween-grejerna. Ja. Ja. Kenzo har inte ens fått sett, jag ska filma honom, han har varit så fin. Och... Vad ska hämta? Vi ska hämta Halloween-grejer. Ja! Ja, vi ska hämta Halloween-grejer i förrådet. Och ja, jag glömde som sagt kameran in, eller i bilen. Och den här tjejen är, alltså jag tror hon är lite snuvig. Eller lite förkyld. Så att hon har varit lite extra nidig. Så jag har inte velat... Oj, hur gick det där? Oh, gick det bra? Gick det bra? Man får inte springa där det är blött. Hallå? Lorenz halkade på altanen. Okej, vi ska hämta Halloween-grejer, som sagt. Sorry for the chaos. Kom älskling, vi ska hämta Halloween-grejer. Här går hela gänget. Kolla Kenzo, alltså hur söt får man bli. Kenzo, kliv upp dig också då. Kenzo, kliv upp dig också då. Varsågod. Varsågod. Ska ni gå upp in allihopa? Jag kommer nu mamma. Jag kommer. Tror ni att det kanske är den här nyckeln? Ja. Vi ska hämta Halloween-grejer. Vi ska hämta Halloween-grejer. Vänta. Inte hetsa. Ta det lugnt. Ha det lugnt. Så. Ja. Ja. Kom Kenzo. Nu ska vi se. Vad är det? Det var mitt försök att skämma er. Jag tror vi ska ha
Jag tror vi ska ha lite Halloween-grejer här, men jag blir så jäkla osäker. Ja. Jag ser första lådan. Första lådan. Oj! Halloween-pynt står det här. Vi måste ju släcka här. Tänk att jag alltid ska glömma sånt här. Jag hade försökt bli galen på mig. De här glasburkarna som ska föreställa spöken har grabbarna gjort på förskolan idag. Ska vi tända era spökljus? Ja. Det är godis. Kolla spökljusen. Vill du testa och ha titta på det? Ja. Först hjälper mamma Lorenz, sen är det din tur. Ja, jag ser honom. Jag är poliskonstapeln. Är du poliskonstapeln? Ja, jag är draken. Ska du vara draken? Ja. Men du skulle ju vara Diddy. Ja. Det här är ju förra årets Halloween-kostymer. Jag är poliskonstapeln. Leo, Leo. Neo, Neo, vill du vara draken? Jag är polis. Du är poliskonstapel och Lorenz är... Draken! Neo. Jag är draken. Du är en drake. Jag är polisstapeln. Jag är draken. Jag vet inte om ni minns de här från förra året. Dålig mamma som jag är så har jag inte köpt nya. Men de här funkar i år igen. Alltså, det är så sött, jag orkar inte. Som vanligt på torsdagar är jag ju ensam med de här gänget. Och grabbarna ska få äta potatisbullar. Deras favoritmat. Och i ärlighetens namn, extremt enkelt att göra. Sätt igång ugnen på 200 grader och in i typ 10-15 minuter. Fredrik ska nog köpa med oss fax till mig och han ena ikväll. Han slutar ju så sent. Hur många potatispullar vill du ha? Ta ut härifrån och lägg två. Lägg där på. Hur många vill du ha? Jag har mer. Lägg där. Hur många vill du ha då? 10. 10? Ja, också. Jag tror det är lite mycket. Jag vill... Nej, här är varmt. Jag stänger. Nej. Det är jättevarmt här. Mamma rör inte bara. Kan ni prata med henne lite kanske? Ja. Ska alla vara på här? Ja. Okej. Okay. Försiktig. Prata med henne istället. Ta bild. Vad händer? Duktig du är, Leo. Har de precis ätit och bad. Vår kvällsrutin på badrum. Du får inte bada idag, älskling. Du får vänta. Imorgon kanske. Middag. Jag vet inte, vi håller på att prata om restriktionerna som har blivit här nu. Man märker ju bara i trafiken. Det är så jävla tjockt. Men jag var ju i Farsta centrum igår. Det var asmycket folk. Dock är det ju höstlov också. Det är så jävla sekt bara. Fan, jag hatar den här jävla skiten alltså. Fruktansvärt. Men då ska vi vara isolerade här. Inte mig emot. Fylla poolen, säger du. Ja. Samma sangria. Kan jag inte göra ett skit. Kan vi kunna spänna många. Jag så tänkte också att vi skulle så här, typ, gå på badhus och sånt nu. Med grabbarna. Nej. Nej, men det säger de ju. Alltså jag har tänkt att vi ska göra det. Ja. För att det brukar vi göra på vintrarna. Det är så jävla mysigt att gå på badhus. Men nu ska vi inte ens göra det liksom.
det är dags för Halloween-frukost. Vi ska se grabbarnas reaktion. Mamma! Det är Leos glas! Nej, det är Leos glas! Det är Leos glas! Varför är du så ledsen för? Maria! Det är ett magiskt frukt. Det lite smakar det. Jo, det måste man göra. Vad är det? I ögon. Jag smakar. Halloween-ögon. Jag får monta dem. Vi har fredagsdisco. Vi är ledig idag. Det är fredag morgon. Vi har precis haft Halloween-frukost som ni såg. Grammarna tyckte det var jätteroligt. Det var superkul att fixa med också. Nu har jag precis matat den här. Alltså vi har haft faktiskt den stökigaste natten sedan hon kom. Var i natt. Men det är också mycket för att hon är lite snorig. Nu ska vi faktiskt ta och koka lite mer kaffe. Klä på oss och ska vi åka ut i skogen lite. Det kanske inte är hittar så mycket svamp eller så. Vi ska åka till skogen. Ja. Nej. Jo. Alltså det här är såna citypojkar och vi känner verkligen att vi behöver skogsifiera dem. Alltså att de blir lite mer skogsvana. Och det är så himla härligt för lite fiskluft. Så det tänkte vi att vi skulle göra nu. Supermysigt. Och att vi ska ha ledig lång helg till alla ihop tillsammans. Jag känner mig så jävla skogskittad. Västen från Rönnish. Hoodie från H&M Man. Och ett par såna här outdoor-byxor från Lager 157. Nu åker vi till skogen. Hörru, vart är våran svamp? Plocka korv! Jag har hittat lite svamp, typ lite mer än förra gången. Alltså det är som att, känns som att det här är ultimata svampskogen, vilket det säkert är. Kan jag inte säga vart den är? Nej, men jag vet inte om det är aldrig någon som är livet. Här att plocka liksom, eller? Ja, det... För nu känns det som att det vi plockar nu är det som växte upp på samma ställe som vi plockade sist. Ja, eller så missade du det helt bara. Men nu har vi lite svamp till helgens middagar. Nu ska vi ta en kopp, en kopp. Snutkaffe. Snutkaffe. Oj. Tack, tack. Snutkaffe. Hej skogsmullarna. Ja. Kolla ni om ni hittar någon svamp då. Som vi sa, försöker ju få dem att bli lite mer skogsvana. Så här kan det se ut efter en skogstur. Det var så himla härligt att vara i skogen. Mys, mys, mys. Nu ska jag plocka undan det här. Grabbarna ska gå och vila lite. För de dammsugan. För de dammsugan ställa undan lite. Gud, vad, kolla vad de har fått för något. Trädet ska jag ta. Dinosaurieägg. Ja, men jätte. Jurassic. Sen ska jag faktiskt behöva så att man jobbar lite. Både redigera och fota. Ett samarbete. Och skulle egentligen behöva åka handla inför ett annat samarbete. Jag ska fota på söndag. Ja. Ja. Det är fullt ös. Fredrik är som sagt ledig idag men jag jobbar. Som vanligt. Hittade ändå lite svamp. Jätteroligt. Fredrik ska, ikväll ska vi äta, han ska grilla. Och så tänkte vi att eftersom det är lite Halloween så ska vi äta pumpa i ugnen med grönkål och fetaost.
Och så tänkte vi göra en champignon. Nej, inte champignon. Kantarellsås till. Gott. Hej! Hur många timmar har du sovit? Hur många har sovit? Typ 4-5? Mm. Helt sjukt! Efter en stökig natt kommer en väldigt härlig dag. Eller hur? Fredrik håller på att marinera köttet, han har förvällt svampen och jag ska fota samarbete. Och du ska hjälpa mig sen. Jag är som housewife. Du är som housewife. Hej älskling! Gladis! Fredrik har gjort en liten skattjakt åt dem med lördagsgodis. Ja. Ska du säga då? Följ den vita... snöret. Följ den vita... den vita... vad ska jag säga? Hallå, hur på du håller. Ja. Jag har hört att ni gillar godis. Gillar ni godis? I skogen! Eller? Vi provar. Det vill jag om. Nu. Hej Leopold och Lorentz. Jag hörde att ert lördagsgodis har blivit stulet. Så kommer du skatten finna. God morgon! Eller någonting, vad är klockan? Nej, klockan är 20:11. Vi har ätit frukost, ska jag gå och sova lite nu. Och, gud, vi tog verkligen sovmorgon idag. Så skönt. Men nu håller vi på att fixa lite Halloween-mys här hemma. Jag ska fixa ordning med lite, sminka mig lite. Och jag tänker att vi ska göra det coronavänligt. Och vi har såna här. Vi har såna här fina boxar. Som man kan fylla och ställa där utanför. Jag vet inte hur många som kommer komma till det ens. Ska vi äta mat då idag då? Ja, men vad har vi i frysen då? Den här delen av videon är i samarbete med Twist Shake. Och har ni följt mig länge så vet ni att jag har arbetat med Twist Shake väldigt, väldigt länge. Vi har använt dem till grabbarna, nappflaskorna när de var små. Och nu använder vi mer storbarnsgrejer. Kid Cup, tallrikarna, haklapparna. Jag ska visa er allting. Just nu har Twist Shake en jättestor rabatt på sin hemsida. De har 50% på allt. Men med min kod MIMIHOGLIN55 får ni ytterligare 5% rabatt på den redan 50%iga rabatten. Superbra. Och som jag sa, vi har använt Twist Shake väldigt länge. När grabbarna var liten och åt ersättning, eller drack ersättning, så använde jag ju såklart deras antikolikflaskor. De här, alltså jag älskar den här liksom utmoduleringen, eller vad man ska säga. Jag tycker det är så sjukt smidigt. Dels för att jag tycker att själva nappen är väldigt bra utformad. Men längst upp här på det här locket så kan man snurra av den. Så kommer det en liten behållare här i. Här. I den här har ni ersättningspulvret. Så det är bara enkelt för er om ni är på språng eller vart ni nu är att hälla i ersättningspulvret. I med vattnet. Sen har vi den här. Som gör så att det inte blir klumpar när man blandar ersättningen. Skaka. Sjukt smidigt. Sen har ju även Twist Shake termosar. Perfekt när man är ute på språng och har rätt temperatur på vattnet som ersättningen ska ha.
Sen har vi ju andra flaskor också. Twitchica har extremt mycket flaskor. Och vi använder som sagt nu till grabbarna Kid Cup, Straw Cup. Det är några av våra favoriter. Sen även de här som kommer, det är nappflaska. Men den är i glas. Och så här gummi. Och en gummihölje runt omkring. Jag vet inte vad det är med de här, men grabbarna älskar de här. De kanske är extra goda att dricka ur eller någonting. Men de här är väldigt, väldigt bra. Kommer i massor av olika storlekar. Det här är ett storlek small, men sen finns det flera olika storlekar. Som ni såg när vi hade Halloween-frukost så gjorde jag i ordning lite så här fruktsallad till grabbarna. Och det gör man ju perfekt med den här tallriken. Man delar upp olika typer av mat. Och alltså jag har märkt det att grabbarna älskar verkligen det. Jag sitter och plockar från olika typer av sektioner på tallriken. Sjukt bra. Sen de här kan man även fästa fast på klickmätten som Twitchcake har. Som är en jättebra funktion för dig som har barn som är lite mindre än grabbarna. Men större än Lara. Som precis har lärt sig äta. Då sitter tallriken verkligen på plats på bordet. Och de kommer också i olika storlekar som du kan ha på antingen bordet eller på barnmatbordet. Om ni förstår vad jag menar. Jättebra att den kommer i olika storlekar. Sen kommer ju tallriken i olika utformningar också. Kommer som sagt den. Sen en helt vanlig platt. Perfekt för typ potatisbullar. Eller något sånt. Sen har vi ju deras djuptallrikar. Den här använder vi. Ja, ni kan ju se hur det ser ut här inuti. Vi använder den extremt mycket. Perfekt för gröt, soppa eller vad det nu skulle vara. Men den här använder vi varje dag, varje morgon. Twitchcake har lanserat engångshaklappar. Men även såna här. Som är perfekt. Jag skulle säga antingen om ditt barn har precis börjat lära sig äta. Eller om man har, som vi barn som gillar att pyssla nu. Så är den här perfekt. Med en stor ficka här nere som liksom fångar upp allt. Och väldigt enkelt att sätta på sig här bak bara. Som ett förkläde, typ. Kommer i massor med olika färger och mönster. Superfina. Sen någonting som jag använder verkligen varje dag. Skötväskan. Det här, alltså jag har ju liksom avverkat några skötväskor nu. Eftersom jag har haft barn i 3 år. Men jag kan säga det, alltså den här är så jävla bra. Jag gillar ju att den är enkel, svart, stilren, klassisk. Och att det finns mycket, mycket olika fack. Det här facket, jag vet inte ens om vi vågar öppna det. För det är massor med olika grejer. Ja, det är bröstinlägg. Så det är inte min bröstmjölk. Överallt. Bröstkräm. Bröstvårdskräm. Lappar. Ja, you name it. Här finns allt. Man får verkligen plats med det mesta. Vi har extra kläder. Vi har massor med blöjor. Vi har våtservetter. Den här är ju också svinbra. Den kommer ju också med i skötväskan. En changing pad. Så är man någonstans ute och man inte känner att man vill lägga barnet direkt på, så har man den här. Supersmidig. Och så kan man bara torka av lätt om det skulle ske någon olycka på den. Sen har vi ju massor olika fack här inne i skötväskan också. Här är 2 stycken till exempel som är perfekt för nappflaskor. Så man har koll på dem. Och sen har man, här har vi lite snacks till exempel till grabbarna. Sådana här fikonbar. Sen har vi även ett stort fack här bak. Som jag tror vi har hälsoboken. Yes, det har vi. BVCs hälsobok där bak. Super smidig och snygg. Jag älskar att den är så här superenkel. Sen har vi ju vagnen. Alltså den här supersnygga, enkla, smidiga vagnen. Alltså jag längtar verkligen tills jag kommer kunna börja använda den här med Lara. För att alltså det är den ultimata. Vi säger att vi ska åka och handla lite snabbt bara. Ultimata och ta med sig antingen så in i ett köpcentrum eller på ICA eller vad det nu kan vara. Och kommer med massor med roliga tillbehör. Mobilhållare, mugghållare. Och sen det absolut viktigaste för mig i sån här enkel vagn är att man kan ha den i helt fullt liggande läge. Så att barnen kan somna i vagnen också. Som sagt, Twitchcake har redan 50% rabatt på deras hemsida. Men med min kod MINIHOGLIN55 får ni ytterligare 5% rabatt. Så bra erbjudande, så bra grejer. Som sagt, vi har använt dem sjukt länge, älskar dem. Grabbarna älskar Twitchcakes nappar också. Ner i beskrivningen kommer det finnas länkar till allting jag har visat. Och all info som ni inte har fått just nu. Alltså jag tror ju att det är idag man går ut och går. Alltså och spökar ut sig. Eller? Var det igår? För att igår var det också folk ute. Men jag tänkte som sagt att vi kan ställa ut lite grann i alla fall. Om det är några som kommer.
Jabbar. Kommer ni ihåg vad vi sa? Att det har varit ett spöke här medan ni sov? Och lämnat ett meddelande till er på paddan. Okej. Att det har varit ett spöke här. Så ni måste lyssna noga. Ingen ska trycka på paddan. Godis. Nu ska jag ta och skära den här, för det har jag inte gjort än. Skär inte nu. Jag tycker inte att det känns tryggt det där. Alltså jag vill inte hålla på med sånt här. Nej, jag vet inte. Nej, så varför sätter du mig på det då? För att vi måste ha en tänd pumpa för de som ska komma inte godis. Nej, nu jag blir nervös men på dig. Sluta, nej, du har, det? Du har ingen kontroll på dig själv, släpp. Jag har jättemycket kontroll, vad fan snackar du om? Jag tycker inte om läskiga saker. Ja, bra. Vad bra det blir. Det här jävla pissopsorteringsäcklet. Vad sunt. Ja, men allt gick i 1000 bitar. Oj, vad det är dumt. Jävla jipper. Nej, jag håller på att karva pumpa. Men sånt är ju min pisselkul. Mm, vad gör man nu då? Ska man bygga någon kropp eller någonting till det här eller? Kommit hem har jag gjort. Från min butikshandling. Den här hatten är min favorithatt. Den låg här för Fredrik gjorde ju den här bökningen förut. Han gjorde ju den här inspelningen förut. Nu håller jag på att tända lite ljus här borta. Och gör lite mysigt. Klara sover fortfarande. Här är Guds gåva. Till mammorna. Byta lite ljus. Det går extremt mycket ljus hemma hos oss just nu. Det är så mysigt. Jag älskar det med hösten och vintern. Att man bara tänder massor med ljus hela tiden. Så blev det. Ljusigt. Så här fick det bli i år då. Väldigt coronavänligt. Den här fina som Fredrik gjorde. Och en lapp. Och så godis så här. Det blir perfekt. Se om det kommer någon. Nu ska vi egentligen bara ha en myskväll. Fredrik är iväg och köper lite gasol. Vi ska helgrilla kyckling. Och äta pumpa idag igen. Gott va? Nej, jag vet. Grabbarna smakade pumpa igår och de bara brr. Så såg de ut. Så jag tänker att ni får se lite av vår mysiga kväll. Lite timelapse här med musik. För nu tänker jag ta liksom kvällen off lite. Glöm inte rabatten hos Twitchcheck. Och allting finns länkat nere i beskrivningen. Ta hand om er så ses vi igen nästa gång jag uppdaterar. Puss.